Ja, den här rubriken EU, Sverige och klimatet. Om ni vill repetera så finns det en liten rapport som jag skrev för ungefär ett år sedan åt Tankesmedjan Arena Idé. Och den handlar om hur EUs klimatpolitik är konstruerad och innebär nu efter en stor översyn som gjordes under, ja, som avslutades under 2018. Första man ska påminna sig, som ofta glöms bort i debatten, det är att Sverige, man säger att vad uppfyllde Sverige sina åtaganden enligt Parisavtalet? Så här är det, Sverige har inget åtagande enligt Parisavtalet, utan Sverige har ett åtagande mot avtalet via EU. Vi är en del av EUs åtagande. Och det är egentligen den viktiga poängen att komma ihåg, att förutsättningarna för att driva klimatpolitik i Sverige styrs väldigt mycket av reglerna inom EU, mycket mer än vad som framgår i den allmänna debatten. Och om man lägger förslag som inte funkar ihop med EU-reglerna så kan det vara som att skriva i vatten. Och EUs åtagande till Paris, det är att vi fram till 2030 ska minska utsläppen med 40% jämfört med 1990. Den här EU-lagstiftningen, den kan man säga, den består av tre pelare som alltså är tvingande. Det är inga målsättningar utan de är tvingande, det är lagstiftning. Det ena är utsläppshandelsdirektivet och det andra är, det kallas för ansvarsfördelningsförordningen, ESR kanske jag säger. Och det tredje är LULUCF-förordningen. Och de två första benen, de handlar om att minska utsläppen. Och det tredje benet handlar om landskapet, att man ska inte ha några utsläpp av klimatgaser från skogar och markanvändning och sådana här saker. Och de här tre lagsystemen ska tillsammans leverera det här som EU har lovat, Parisavtalet, minus 40 till 2030. Det här är utsläppsutvecklingen inom EU sedan 1990 och framåt. Den svarta linjen är de samlade utsläppen och de fördelar sig så att den röda linjen beskriver utsläppsutvecklingen inom utsläppshandeln och den blåa utanför utsläppshandeln. Och det är de två pelarna jag pratade om tidigare, utsläppshandelsdirektivet och det som kallas ansvarsfördelningsförordningen eller ESR. Det här markanvändningen, LULUCF, den kurvan ligger här och som ni ser så ligger den under nollstrecket, det vill säga det pågår en inlagring av kol i landskapet inom EU. Och lägger man ihop kurvan för utsläppen och inlagringen, då får man den här prickade kurvan. Just nu är målet för EUs klimatpolitik att till i år ha minskat utsläppen med 20%. Och som ni ser så kommer vi säkert att klara detta. Och här är målet till Paris om 40% till 2030. Sen diskuteras det just nu en skärpning av politiken. Kommissionen har sagt att man ska skärpa målet till någonstans mellan 50 och 55% och det här kommer man att lägga förslag på nästa år. Jytte Guteland har ni kanske hört, hon hanterar en separat lag inom EU-parlamentet där hon skriver i sitt förslag att hon vill skruva upp den siffran till minus 65%. Om vi börjar då med det här utsläppshandelsdirektivet så omfattar, jag brukar säga att man kan betrakta det här som EUs 29:e eller 28:e medlemsstat. Det är liksom en egen värld som länderna egentligen inte styr över utan som regleras centralt via EU-gemensam lagstiftning. Och i den här 29:e delstaten, där finns det ungefär 11 000 energi- och industrianläggningar och ungefär 550 flygbolag som flyger inom Europa. Eller egentligen är det EU plus Island, Liechtenstein och Norge. Och sen har Schweiz ett eget utsläppshandelssystem som är lite knutet till EUs. Och i det här ligger då tung industri, större energianläggningar och flygtrafik mellan länderna, inom och mellan länderna. Och här finns ett mål om att minska, att till 2030 ska utsläppen vara 43% mindre än 2005. Ungefär så här går utsläppshandel till. Först ska jag säga att ibland så beskrivs det här som liksom marknadsekonomernas våta drömmar, som man låter marknaden
driva politiken. Men egentligen så kan man lika gärna kalla det för planhushållarens dröm, därför att lagstiftningen innebär att politiken har bestämt hur stora utsläppen kan bli. Det finns ett tak, en bubbla som inte kan överskridas. Sen låter man marknaden bestämma vem som får släppa ut, vem som får utnyttja det här utrymmet. Men marknaden kan inte öka utsläppen. Det går till så att kommissionen ger ut nya utsläppsrätter varje år. Knappt, ja det är någonstans 1,7 miljarder nya utsläppsrätter just nu. En del av dem delas ut gratis till de företag som omfattas, de 11 000 företagen och flygbolagen. Och utan att de behöver betala, och en del säljs på auktion. Och de auktionerna ordnas egentligen av medlemsstaterna, så att intäkterna kommer till medlemsstaterna. Sverige tjänar ungefär en halv miljard, eller svenska staten tjänar ungefär en halv miljard på det här området. Vem som helst kan köpa utsläppsrätter, så en del köps av de här företagen, särskilt kraftbolag. Och en del köps av banker och spekulanter som tradar med det här. Och sen pågår det en handel mellan de här aktörerna över åren. Det vill spara och spekulera i det. Sen när de här företagen har gjort ett utsläpp, för varje ton koldioxid de har släppt ut, så måste de lämna in en utsläppsrätt tillbaka till kommissionen, som sen annullerar den här. Och utan utsläppsrätter så kan inte företagen släppa ut, för då blir det jättehöga böter. Så här ser utdelningen av nya utsläppsrätter ut. De blåa är sådana utsläppsrätter som industriföretagen kan använda. De röda är sådana som bara flygbolagen kan använda. Flygbolagen kan använda bägge sorterna, men industriföretagen kan bara använda de här blå. Och den här utgivningen minskar varje år som ni ser. Och det nuvarande beslutet innebär att den sista utsläppsrätten ges ut 2057. Och sen kan man säga att det är förbjudet att släppa ut utsläppsrätter. Och det kan liksom inte efterfrågan eller marknaden göra någonting åt, utan det här är en förbudslagstiftning som införs långsamt. Och på samma sätt trappas de här flygets utsläppsrätter ner. Och detta är det maximala utsläppsutrymmet inom EU. Totalt, det ni ser på bilden, är ungefär 49 miljarder utsläppsrätter. De kallas EUA. Och en hel del av det här har redan liksom förbrukats under de åren som har gått fram tills idag. Så idag återstår det ungefär någonstans 33-34 miljarder utsläppsrätter. Och så mycket, många ton koldioxid kan släppas ut inom det här systemet. Om man ska gå, men det här är alltså en lagstiftning som bygger på att vi ska klara 40% till 2030. Men skärper man denna lagstiftning, då måste man korta de här staplarna och minska den här totala utgivningen. Sen kommer här en kontrollfråga, vad det här innebär för systemet. För det får lite konstiga effekter. Vad händer om man stänger ett kolkraftverk i det här systemet så de utsläppen försvinner? Eller vad händer om man bygger ett vindkraftverk? Eller vad händer om man stoppar kärnkraften? Och grejen är att det händer ingenting. För att det som styr hur stora utsläppen blir, det är liksom inte vad företagen ägnar sig åt, om någon bygger kolkraftverk eller stänger eller vad som händer med kärnkraften, utan det styrs helt och hållet av de där staplarna. Det styrs av hur många utsläppsrätter som finns tillgängliga för att täcka utsläpp. Så att bygga en massa vindkraftverk, det leder egentligen inte i sig till att utsläppen minskar. Det leder till att vi får mer elproduktion, som gör att kolkraftverk blir olönsamma och att efterfrågan på de här fallen. Men egentligen så har det ingen direkt effekt på utsläppen. Nu är det så att man har haft ett problem med att utgivningen av utsläppsrätter har varit större än efterfrågan. Så det skapades något som kallades för ett överskott. Det låg alltså företag och spekulanter satt på en massa utsläppsrätter som aldrig användes. Där kallade överskottet, det var för några år sedan, 1,7 miljarder, ungefär ett års utgivning. Det brukar kallas för total number of allowances in circulation. Och det här gjorde att priset på utsläppsrätter blev väldigt lågt, efterfrågan var så låg. Och för att åtgärda detta så har man fört in en del nya element. Det finns något som heter marknadsstabilitetsreserv.
Och det här behöver ni inte komma ihåg, det är rätt krångligt, men det är viktigt kanske att ha i bakhuvudet i alla fall. Är det så att den här TNAC är större än 833 miljoner vid slutet av ett år, då kommer en del av de utsläppsrätter som egentligen skulle ha sålts på auktion och kommer istället att läggas i den här marknadsstabilitetsreserven. Just i förra veckan kom det ett dokument som sa att TNAC i slutet av förra året var ungefär 1,6 miljarder. Och därför kommer under det kommande året ungefär 300 miljoner utsläppsrätter inte att auktioneras ut utan läggas i marknadsstabilitetsreserven. Och det här kommer pågå under ett antal år fram till 2023 vid årsskiftet. Då kommer det att ligga flera miljarder utsläppsrätter i den här reserven. Och då kommer skillnaden mellan den mängden och det antalet som har auktionerats ut under 2023 kommer att annulleras och kommer aldrig ut på marknaden. Så då kommer hela det här överskottet att vara försvunnet och tanken är att priset då ska stiga och att hela utgivningen av utsläppsrätter blir mindre. Det blir alltså mindre utsläpp än i systemets grundformat så att säga. Om den här TNAC är under 833 miljoner, då upphör den här avläkningen. Då fyller man inte längre på marknadsstabilitetsreserven, men den kan ändå annulleras utsläppsrätt som ligger där. Och om TNAC är under 400 miljoner, då töms istället de här utsläppsrätterna ut i potter på 100 miljoner om året tills den här reserven är tom och då fungerar systemet som tidigare. Det är en väldigt knepig lösning på ett problem, men det har fått stora effekter. Beslutet, det här är en kurva över hur marknadspriset på utsläppsrätter har utvecklats sedan 2009 fram till idag. Och här togs beslutet om den här marknadsstabilitetsreserven och den automatiska annulleringen. Då räknade de här spekulanterna ut att oj, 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 här kommer det bli brist på utsläppsrätter. Det gäller att köpa fort. Steg efterfrågan och steg priset. Och här uppe har det legat sedan dess på mellan 20 och 25 euro per ton. Det pågår en stor förändring av hela den här verksamheten inom utsläppshandeln och det syns i de här staplarna. De bruna staplarna här, det är utsläppen från industrier, från stålverk och cementfabriker och raffinaderier och sådana här saker. Tittar man noga på de här staplarna så kan man se att sen det här systemet startade så har det egentligen inte hänt någonting. De här utsläppen påverkas inte särskilt mycket av var priset ligger. Tittar man på de blå staplarna, det handlar om energianläggningar, framförallt kolkraftverk, så har de staplarna hela tiden blivit mindre. Och förra året sjönk de jättemycket. Och det beror på den här, i hög grad på det här priset. Det är ganska lätt att, förhållandevis lätt att ersätta kolkraft med vindkraft. Men det är mycket svårare att sänka utsläppen från stålindustri eller cementfabriker. Så hela systemet går från att vara ett system dominerat av energianläggningar, alltså kolkraftverk, till att bli ett system dominerat av industrianläggningar. Och det kommer att ändra hur det fungerar. Ja, det där har jag egentligen redan sagt. Då går vi till det andra benet då. Ansvarsfördelningsordningen. Och där ligger, det definieras som alla utsläpp som inte omfattas av utsläppshandeln. Och om aktörerna i utsläppshandeln är de här anläggningarna, företagen, så är det medlemsstaterna själva som är aktörerna. Och det här omfattar alltså i första hand vägtrafik, men också en del småskalig energi och en del utsläpp från jordbruket. Där är målet att minska med 30% till 2030. Och så här ser lagstiftningen ut. Det är lite rörande tycker jag. Det här är kravet på Belgien. Det står att 2013 får de inte släppa ut mer än 82 376 327 ton. Och sen ändras den siffran. Och varje land har en sån här siffra för varje år. Och sen kan man bolla mellan de här åren. Så egentligen har man en ram för hela den här perioden till och med 2020. Och det här systemet har nu förlängts till 2030 och skärpts. Till 2020 är kraven som de blå staplarna visar. De här länderna ska minska enligt de blå staplarna. De här länderna får öka sina utsläpp enligt de blå staplarna. Men från 2030 så måste alla länder minska. Och de länder som måste minska mest är Sverige och Luxemburg. Det har att göra med vår BNP per capita. Totalt ska detta ge en minskning med 30% till 2030.
Så här har utsläppen utvecklats från 2030 till 2020. Det är liksom den totala tilldelningen, och så här har utsläppen varit. Länder som släpper ut mindre än den här ramen jag visade tidigare, de får sälja hela den här överprestationen till något annat land som inte klarar detta. Det som händer då är ju att om vi överpresterar här i Sverige, vilket vi gör, då försvinner ju liksom klimatnyttan med det vi gjort här. Då är det någon annan som kan släppa ut mer tack vare att vi har minskat våra utsläpp. Så beslutet om vad som ska ske med den här överprestationen i Sverige, det är kanske det viktigaste enskilda beslutet som tas av våra politiker. Och det här har kopplat till det klimatpolitiska ramverket. Sånt. Det här är målsättningen för de svenska utsläppen som ligger i det här utanför utsläppshandeln. Från transporterna ska utsläppen minska på det här viset, från övriga ESR så här. Och det är det svenska målet. Grejen är att den europeiska lagstiftningen, där ser kravet ut så här. Vi kan alltså släppa ut mer än vad vi har tänkt släppa ut. Och den här överprestationen, den kan vi sälja till något annat EU-land. Då försvinner klimatnyttan med det här, men staten får inkomster. Det finns länder som vill köpa. Det här är lite äldre utsläppssiffror, men de här som är lite röda, det är länder som riskerar att inte klara lagstiftningen. Och de kan köpa av de gröna länderna. Och här gjorde regeringen en väldigt viktig sak i budgetpropositionen förra året. Där skriver man att regeringen avser att annullera de utsläppsenheter som inte behövs för att uppfylla Sveriges åtagande då för åren 2017 och 2018. Det var då man hade siffror för. Som princip ska därutöver överskott av utsläppsutrymme från icke-handlande sektorn utanför EU ETS annulleras i statsbudgeten varje år. Det här beslutet är otroligt viktigt, för utan det beslutet kan man inte vara säker på att en minskad bensinanvändning till exempel verkligen leder till lägre utsläpp. Och jag säger att det här är det viktigaste klimatbeslutet som har tagits under den här mandatperioden i Sverige. Och det var inga stora rubriker. Sen till det sista benet då, som kallas LULUCF-förordningen. LULUCF står för Land Use Change and Forestry. Och så här är det medlemsstaterna som är deltagare. Och det här handlar om kolinlagringen. Dels kolinlagringen i naturen och träprodukter. Dels utsläppen från bioenergi. Så släpper man ut bioenergi från en energianläggning eller från bilar, biodrivmedel, då brukar man bokföra det som nollutsläpp. De utsläppen bokförs istället här under den här rubriken. Och lagkravet innebär att länderna får inte ha några nettoutsläpp jämfört med nuläget. Och det innebär att man liksom måste ha minst en nettoinlagring inom EU på 300 miljoner ton om året. Och det är ungefär 6 gånger de svenska utsläppen. Och vad det här handlar om är det här. När skogen tränas då och växer, då fångar de in koldioxid. Det här brukar bokföras som ett minus, negativt utsläpp. Och sen när man hugger ner trädet, då startar utsläppen av det här. Då börjar ju träet brytas ner och släppa ifrån sig koldioxid. Och då blir det ett plus, då blir det ett utsläpp. Och sen kan det här brytas ner antingen snabbt genom att vi tankar det i bilen eller eldar i värmeverket i Värtan, då blir det ju koldioxid ganska snabbt inom kanske ett år eller någonting sånt, så har den här veden blivit koldioxid och vatten. Eller kan man bygga hus som är ute i, där mina kusiner bor i Sundbyberg. Det här huset står förhoppningsvis i kanske 100 år, och då kommer koldioxiden att låsas i den här byggnaden. Ett helt annat sätt är att lagra det genom att öka virkesförråden i skogen. Det kan man göra till exempel genom att bilda naturreservat. Då får träna stå kvar och fylla på och samla på sig kol. Och här finns det ett krav att den här balansen får inte bli sämre i medlemsländerna. Sådan är EU-lagstiftningen. Däremot finns inget krav på att man ska öka. Så här ser det europeiska lagstiftningsverket ut. De här två reglerar utsläppen och sätter tak för dem. Sätter tvingande tak. Man får böter eller blir dragen inför EU-domstolen om man släpper ut mer än vad lagstiftningen tillåter. Och samma gäller LULUCF-förordningen. Man måste säkra att det inte är några nettoutsläpp från markanvändningen.
Det var det.